den var helt formidabel. Han kunde blivit bättre än Eddie Van Halen, jag kommer till ihåg den gången, om hur det byggde går och spel, och han hade en sologrej där det var två handtappingar och tre handtappingar, och det var tår och fötter, och han tog upp tasken och drömde i kanske det rök i Marshallstacken. Men han körde ju jänkebil och han tyckte om att äta korv, och jag har inte sett den sen kanske 92, 93.